diagnostik sista dokumentationen. 39 har kört nu. Och jag känner att jag tänker inte köra hela banan idag. Jag avbryter vid Onnaboda. Borde vara 3 km dit kanske. Så det blir ett maraton i alla fall i terrängen. Så det är inte fy skam så. Men jag tror att det skulle vara mer skada än nytta att köra hela varvet. Som jag ändå hittar. Men det blir nog ordentligt genomkör ändå idag. Jag har hållit igen på farten. Och det har varit bra för jag har ork kvar. Snittet ligger nog på 6 minuters tempo verkar det som. Totalt sett. Den här banan är grym, för fan. Den börjar ju lugnt. Skenet bedrar. Lätt att gå för hårt. Jag märker nu sista 5-6 meterna här att det tar. Tekniskt brant upp här. Tekniskt. Ja. Sånt som jag gillar, men den är tuff. Ja, jag har skickat sms till Sara i alla fall om hämtning i Onnaboda. Det får bli ett dagsverke. Ja, det får räcka med film också tror jag.